oneman20voices.com. Hello queens and kings of Los Interwebos, Hedlund här från oneman20voices.com, ett nytt avsnitt av Hedlund spelar och andra delen i min Alan Wake genomspelning. Har du inte sett det första avsnittet? Då tycker jag du ska se på det innan, för annars kommer det här inte make no sense at all. Så förmodligen har du sett ett kort här ovanför. Om du tittar på mobilenhet eller dator så kan du klicka där och komma tillbaka sen. Och är det så att det blev fler avsnitt efter den här så finns det ju en spellista i så fall med allting samlat. Innan jag frågar någonting annat, allting bra? Hoppas det. Och jag kan varna också. Tillhör du min yngre följarskara så ska du nog inte titta på det här. För det här är ett actionäventyr med skräckinslag. Så, och framförallt inte om du är på väg att gå läggare. Då är det ju en väldigt dum idé om du är lättskrämd. Jag var det i när jag var yngre så jag hade nog inte sett den här. Men idag är jag tillräckligt gammal. Och känner du att du är redo, då åker vi på eget ansvar såklart. Vi har parkerat lite dåligt. Och det är här det börjar. Nu, jag har väldigt få minnen av den här delen av Alan Wake. Så att vi beger oss väl. Oh. Stuckies. Det där känner jag igen. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. Jag sa det i förra avsnittet, men jag tycker fortfarande att det ser rätt, alltså det finns ett djup över skogen här och ett dunkel som jag gillar. Det är ganska nice. Trots att det är så gammalt. Jag kan stå och stirra på det så här. Jag vet inte om det framgår på YouTube. Men nej, jag vet inte. Det är någonting jag gillar. Snyggt. Stämningsfullt så här. Det här ska du, om du tittar på det här, då ska du göra det på kvällen innan du går och lägger det. Annars så tappar ju 90% av stämningen. The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. And the scenery popping was a bit scary too. Oj, den flygande kråkan. Men jag tycker de är snyggt designade. De kanske inte lyfter jättevackert, men så enkel grej att det. Oj, den bara. Okej, vi glömmer det. Vi glömmer det. Jag faktiskt funderade en stund på om jag skulle spela in den här Let's Playen i. Nu, jag spelar in den i 1440p. Sen så beroende lite på hur långt avsnittet blir så får jag se vad jag renderar det i. Förmodligen, det första avsnittet var 1080p60. Det här kanske blir 1440p. Det lär du märka om du sitter på dator om inte annat. Men det tar en jäkla massa kraft. Och samtidigt är ju spelet inte gjort för den upplösningen. Så det blir på något sätt. Jag funderade ett tag på om jag bara skulle rendera det i 30 frames per second, för det är det nästan är gjort för att spela i. Men ja, vi kör så här. Du får väl komma med feedback om du vill i kommentarsfältet kring hur du vill se den här serien. Om du skulle göra någonting och gå ner till 30. Oj. Ja. Parkering var inte din starka sida på uppkörningen heller, Alan, men jag ska inte säga något. En. Det här känns oroväckande. Nej, men jag kommer ihåg, jag förstår varför jag kan verkligen se varför jag tyckte för 7 år sedan att det här var jäkligt stämningsfullt och tätt och välgjort. Jag menar, det är lätt att gå tillbaka till spel och säga gud vad dåligt det ser ut, men det här var ju bland det häftigaste. Och jag menar, i lite lägre upplösning på en 360, på en 720p-tv. Det är. Nej, jag förstår verkligen. Det är intressant att gå tillbaka. Hoppla! Hello? Hello? Is someone there? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure.
That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. Kan man läsa det? Jag tittar. Departure by Alan Wake. Kan jag göra någonting? Nej. Okej, det kunde jag inte. Okej. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake. Jag gillar premissen med det här spelet någonstans. Alltså det är riktigt nice. Och om du är en av de här följarna som vill bli röstskådespelare. Jag jobbar ju just nu också som rollsättare för ett spelföretag och söker engelskspråkiga röstskådespelare i Sverige. Och det här är ett perfekt sån här spel att sitta och läsa och stanna upp och, eller titta på, lyssna på röstskådespeleriet, för att vi såg i förra avsnittet att ansiktsanimationerna inte är på plats överhuvudtaget. Jag tyckte det var så roligt det som That Ingmar sa, du vet moderatorn på våran Discord-kanal. Han sa att wow, den där ansiktsanimationen var som att Alan Wakes fru Alice, att hon hade gått runt med sin rumpa som ansikte i en vecka och sen bytt tillbaka. Det var verkligen märkligt. Så då, det ställde ju ännu högre krav någonstans på, eller ställde krav på röstskådespeleriet för 7 år sedan. Nu ställer det ännu mer krav på röstskådespeleriet och övrigt skådespeleri idag när ansiktsanimationerna är mycket bättre. Mass Effect Andromeda. Men i alla fall, om du är aspirerande röstskådespelare, det här är ju perfekta manus att sitta och läsa för sig själv när du får dem så här. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us. But the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. Jag vill liksom öva nu och läsa igenom det några gånger till man blir trygg i texten och sen bara åka vidare. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. Gör den på brittisk engelska, det är ännu mycket roligare. Missing page. Jaha, varför har den en liten brand bredvid sig? Eller vad det nu är. Drakklo. Jag gissar att det som han läste nu på texten kommer att hända. Oj, det där är lite synd. Att buskarna, men det här har ju till och med Unreal Engine 4 problem med när den inte hanteras korrekt. Eller ännu mer kanske Fernbus Simulator, att det smälter in så där. Idag lägger jag märke till det. Jag tror inte jag gjorde det då. Ja, men jag kan verkligen se varför jag hypnotiserades utav det här mörkret och tätheten i skogen. Anybody there? Please, I've been in an accident. Förlåt Alan, men är du dum? Om jag ser någon som bara reser sig upp i skogsbryn vid den här tiden på dygnet, då ropar jag inte: "Hej, vem där? Kan du hjälpa mig?" Checkpoint reached. Hopp, löp. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. Ligger något? Nej, det är en hjälm. Är någon som har sågat och misslyckats? Eller skulle de såga och sen försvann de? Känns som, är det här ett sånt här spel man ska gå och utforska, undrar jag? Jag för mig att det finns något, men jag vet inte om det är så pass mycket som finns att upptäcka liksom, i ett sånt här hörn. Det var kanske när Assassin's Creed kom som det här. När kom det förresten?
Ja, du får googla. Jag har ingen koll. Men det kan vara kanske efter det. Hade det här spelet släppts idag hade det ju definitivt legat någonting där borta. Känns det som. Och QuickTime-eventen hade inte varit kvar. Wow, wow, ah, wow, wow. Okej, det var inte snyggt. Tant, förstör inte stämningen nu. Aj. Anybody there? Please, I've been in an accident. Det låter inte bra alls. Hey! Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Deposit. Listen, I need to... Premium cabins for rent in... Nightfall! Oh, hell. Carl Stuckey. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. Är det Stucky? Nej. Stucky var gubben. Vem är det här då? Han ser inte så frisk ut. Hallå? Hallå? Här ligger vi inget bra. Det är fan. Okej, jag ska inte förstöra stämningen. Kom igen. Där ska vi ha. Nej, hitåt ska vi inte. Jag är på helspänn nu, det är därför jag blir tyst. En konstigt ställe att lägga en sån här sida när man bygger upp en stämning och så bara nu ska du läsa, och så blir det tyst. Det finns ju ett syfte med det, men jag kan tycka att det blir lite abrupt avbrott. The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater. Like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. Gissa att jag kommer att hitta en ficklampa ganska snart. Kanske inte ska hit. Måste ändå sitta. Jag tror inte jag ska dit, nej. Hitåt. Jag måste säga att jag står och spelar det här. Shit. Nej. Så, då springer jag ditåt. Two birds. Here's Johnny. I need to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe, like Nicholson in The Shining. Oj, batterireklam. Skönt att den är så self-aware ändå, att den nämner The Shining, så den inte bara. Åh, titta. Nej, men just det, de var ju råsponsrade. Åh, vad fult. Men jag förstår, ja. Världens största batteri dessutom, för att det ska synas att det är Energizer. Triple A. Så där stora är ju... Nej, AA. Vad står det? AA4. Finns det batterier som är så där stora? Eller hittar de bara på för att göra Energizer? Okej, nu har vi gjort tillräckligt med reklam för Energizer. During your stay on recommend, trying Nordic walking, it's the latest thing. Incontestably proven health benefits let you kill two birds with one stone. You can see the sights and keep those cholesterol levels down. Det här måste vara svårt. Måste vara svårt att skådespela någonting sånt här, kan jag tänka mig, för att det är en sån fin hårfin balans mellan att det blir överspelat och blir för mycket och överdrivet, och att det ska, för att det ska ändå vara, för det ska vara warpat på något ställe. Men här, det är en sån här sak som jag
vill påpeka, om du spelar mycket spel och tycker gud vad dåligt röstskådespeleri det var i det här spelet, kom ihåg att det inte alltid röstskådespelarens fel. För att det har ju med regin att göra också. Någon har ju faktiskt sagt vid något tillfälle att ja, men det där var bra, den tar vi. Mycket ligger där i. Och det är lätt att bara säga gud vilka dåliga röstskådespelare det var. Nej, men det kanske var regin som var dålig också. Det är bara en sån här grej som jag har tänkt på, att som ofta diskuteras, eller sällan diskuteras, kring röstskådespeleri i spel. Eller i allmänhet. Oj, vad snyggt det där var. Lite, nästan. Jag tar tillbaka. Okej, Carl. Carl. Carl is never... Yes! Bright Falls Sheriff Station. Help me out. Hello? Hello? Nej. Surt. Är det el i telefonledningen också? Vad hände? This is bad. Ah! Kommer den nu? Den kommer in! Den kommer... Ah! Oh, jäklar! Ut! Alan! Kan du toppa ut nu? Holy moly! Okej. Ja. Ja. Okej. Den ska vi inte röra, gissar. The bulldozer had gone over the cliff with the office. I hoped Stucky had suffered the same fate, but I wasn't planning on staying to find out. Han skulle sitta i den då, var tanken. Okej. Jag kommer ihåg, alltså jag måste säga det. Klockan är ju typ 11:14 på en onsdag när jag spelar in det här. 17 maj. Grattis Norge. Lite sent. Men så jag tänker att du, om du tittar på det på kvällen, så är det mycket bättre att du gör det och tittar på det under rätt förutsättningar. Men jag måste erkänna att jag... Så jag är inte jätterädd, men jag... Ja, det bygger en stämning. Jag är nära att bli rädd. Det är det jag försöker säga. Sluta snacka Edlund, spela istället. Åh, vad trevligt. Automatiserat bilen. Oh! Oj! More of them. Nu kommer kommunal här. My head pounded with a concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range. And now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming... It felt real enough to make me sick. What? Är det pilar? Det här har jag glömt. Turn on. Vad är det där borta? Det är en grön knapp. Vi går dit först. Så den här slow motion-effekten betyder att... Ja, det här gick ju bra. Betyder att vi... det är inga fler fiender. The dark forest was the last place I wanted to go. But I had no choice. I had to get to the gas station. Där har jag varit och där är pil. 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 Ingenting här inne. Någon collectible eller någonting. Ställen jag inte skulle gå på om det här var i verkligheten. Ja, men där inne ser det mörkt ut. Dit går jag. Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. Huh. Just a flare gun. Ja, och nu då? Okej, nu går ut i skogen då, som du inte ville. Jag gissar att den här flare gunen kommer att behöva användas typ omedelbart. Kan man gå på staketet här? Är det säkert? Jag stannar, jag sparar på flaggan. Oh! Jumpscare. Ajajaj! Vadå, slog han därifrån? Spara på ammo. Jag kommer inte ihåg hur mycket sån där... Hur mycket ammo så det fanns. Är det här? Är det ett hus där? Det kan jag inte missa. Läskigt. Det hänger någonting där.
Ah, titta. Åh, fick jag så Slenderman feeling. Ah, obehagligt. Den sista sidan. Ooh, de levererar i olika ordning. Nice. Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. Okej. Det gillar jag. Det hade jag glömt också. Bara det inte blir någon jumpscare-tastics när jag läst dem där och ser plötsligt står någon bakom mig. Då bajsar jag på mig. Seriöst, alltså det är ett billigt trick. Och nästan den här obehagliga skräcken som finns, som byggs upp uppe i mitt egna huvud, den är ju värre. Ända där. What the hell was that? Så den där ekoeffekten när det så här blir reverse echo på det, som låter som spöklik liksom. Den är så effektiv, det är en sån cool effekt. I love it. Det är lite småkär i det här ljudet. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Jag gillar inte vatten, eller? Det är som en katt. Oj. Du gillar inte lågupplöst vatten med dåliga texturer. Is this a place to go? Nej. Här ser det ut. Nej, kanske inte. Här kanske. Känns inte som att Stucky kommer vara här i alla fall. Ah, fint. Det är någonting jag älskar i riktiga naturen. När det stänker vatten. Alltså det är porlande vatten. I liten skala. Havet har jag inte mycket över. Så. Det är liksom verkligen så här. Hello, I'm beautiful and I'm going to kill you. Va? Nej. Det ligger någonting där borta, va? Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Hey. Ah. Okay, det är lite fetchy. Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon, but Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong. Uh-huh. Kommer den här Danny DeVito-nissen då? Han kommer tydligt dyka upp. Det kommer jag ihåg att recensenter refererade till redan då. Andra recensenter att han var som Danny DeVito, Barry. Se om du kan göra den kopplingen när han väl kommer in i bilden. Jag måste säga att det tar bort lite. Jag vet ju att jag kör på easy nu bara för att jag vill se storyn. Jag vill inte fastna någonstans. Men det tar också bort lite av spänningen och oroligheten. Jag vet ju att jag kommer att överleva en attack. Så att om du ska spela det här själv, du kanske tar en lite, om det, framförallt om det är första gången du lirar, ta en lite svårare svårighetsgrad eller högre svårighetsgrad. Där ligger någonting. Det är skatt. Skatt och batterier. Mycket sånt här kan jag ha. Limit reached. Okej, okay. Och jag kan inte ladda på. Så. Vad? Oh, jäklar! Okej, jag går tillbaka runt och skor. Jag märkte du att jag höll andan? Så. När det blir lite så hopp i hopp, det gillar inte jag. Alldeles för svaga nerver på det. Det är den här vattenkanna. Kan man klättra här kanske? Ja, det kan man. Proceed at your own risk. Logging area ahead. Kanske kommer ett tåg här snart.
Så var det inte tåg i början? Jo, det var något timmertåg eller någonting i början. Aha, oj. Uppåt. Känns inte säkert alls. Det är väl det som är meningen. Jag vill bara se så att jag inte missar någonting här. Var det kanske skadigt. Det visar sig. Det är någonting som susar. Det är någon... Taken. They're taken. I will hunt you. I will find you and I will kill you. Det är Liam Neeson som ligger bakom hela spelet. Called it. Batterier. Batterier kan man aldrig få något av, tror jag. 20 batterier, det är bra. Okej, nej, jag ska tillbaka. Jag är inte säker på att jag sett någon av Taken-filmerna. Jag vet inte om de är värda att se. Kanske den första. Men jag vet inte om de är övrigt värda att se efter det. Kan man inte glida? En klassiker. Nej, det kunde man inte. Jag har funderat på att prova det på en steg flera gånger. Att glida ner. Kommer aldrig våga göra det. Det ser ut som att det gör så ont. Under rätt omständigheter. Får jag inte vara en lång steg? Jag skulle vilja lära mig bara. Prova. Går det ens? Då måste man vara highly skilled super ninja för det. Den där skulle jag ju vilja komma upp, tror jag. Jag gissar att det kommer bli en fight här nu. The staircase was broken. I had to make my way up some other way. Yes, you need to. Kan jag öppna den här? Aha, limit reached. Då så. Gör sådär, väljer pistolen. Vad är det här? There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. Ja, ska vi gå runt och leta efter det? Där borta. This is gonna hurt. Jag förbereder mig. Hopp! Hopp! Det här är ju rätt läge i så fall. Kanske. Ja, men då vet jag att det funkar i alla fall. Quick time the shit out of this like it's 2010. Så. Tror att det kan vara någonting här inne. Också i avdelningen ställen jag inte hade gått in på om jag hade varit själv i verkligheten. Ooh! But now, ein hattrick. I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. Okay. Okay, okay. This is gonna hurt, you say? Okay, vad ska jag nu? Jag såg en steg. Såg en stege någonstans som jag tyckte var lite intressant. Där, va? Men jag undrar om jag ska trycka på den här först. Åh, där är man en kaffe. Vi springer. Så. Kan det vara så att helvetet brakar lös nu? Ah, I see. Alltså jag uppskattar när man gör saker interaktiva. Men jag undrar om det här är nödvändigt. Att jag ska stå och göra. Förstår du vad jag menar? Är det
där tillräckligt? Jag hoppas det. Vi testar. Det borde vara. Ja, men då ska jag använda stegen. Titta. Skarpögat Hedlund. Nej, hej! Det skulle jag inte. Okej. Okay. Wow! Sådär då, kanske? Det där kan väl inte stämma? Jo, det kan det. Det kan det banne med. Med tanke på höjden på motsatta sidan här. Ska jag hoppa kanske för att komma över hela vägen? Vi hoppar. Ja, och så ska vi stå i ljuset för att hälsa, tror jag. Så. Nu är det en lampa här. Då kanske det är dags att avsluta den här streamen. Checkpoint. Ja, jag tror jag avslutar här. Checkpoint reached. Vi stannar där. Och så spelar vi vidare sen. Vi kommer en liten bit framåt i alla fall. Och jag tror att en halvtimme ungefär är ganska bra längd på avsnitten också. Annars får du säga till. Tycker du att jag ska göra längre avsnitt så säg till och kommentera. Men Alan Wake fortsätter. Hoppas du tycker att det är lika spännande som jag. Jag är intresserad av att se vad det tar vägen. Det kan jag vara helt ärlig med. Och kommer inte spela det utan att du är med. Så känns det nu i alla fall. Tack så mycket för att du kollade. Tryck på like om du tyckte om det. Prenumerera om du vill se mer. Men det där är ju bara vanliga konstigheter som inte spelar någon större roll överhuvudtaget. Det viktigaste är att du sover gott nu kanske. Lite rädd sådär. Vågar inte kolla under sängen eller sätta ner fötterna. Eller ha någon kroppsdel utanför täcket. För att det känns lite obehagligt. Vilket är helt... Ja, ologiskt. Så här. Nej men vänta, jag vågar inte ha en hand utanför täcket här vid sidan nu. För att då kommer yxmördaren att ta mig. Men om jag ligger helt under täcket, då är jag trygg. För täcket skyddar mig. Ja, i alla fall, ta hand om dig själv. Ta hand om människorna runt omkring dig. Maken, frun, barnen, dig själv. Må så gott. Och så hoppas jag att vi ses och hörs i en video framöver. Tack för att du kollade. Godnatt. Show me.